Slænger på min mössa. Jag tar lite längre. Mm, say hi if you want to. Hello boys and girls. Slänger på mig, jag lackar. Det regnar ju inte. Åh, kolla vad mysigt solnedgången så här. Mm. Nej, visst. Vad fan? Jag ska göra sidekast upp på båda sidan när jag ska slinga hänga, så ska jag sätta i blomsen. Alltså jag fattar inte att jag var spita här någonting. Mm. Får kolla det sen. Aj! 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 Vad? Det är det färsta. Jag vill slänga på papper. Gör det då. Ja! Happy Pride! Jag skulle egentligen ha Happy Pride. Det vill jag. Jag vågar inte längre. Nej, ta inte när du kommer. Nej, det är inte min fara. Vad det var små. Ja, typ man ser vad heter det? Det är så få eller det är pennan typ. Väskan eller vad det heter. My friend is like tired. Oj. So like... Oh yeah. Mm, give me all the papers, Matthew. Look. Meat. Mm. I just took that one straight on. Boom! You do know it's gonna bring a little bit. It's gonna snow. Yeah. Nej. Aj! Det var fel. Ja, det upptäckte jag nu. Burn! Burn, motherfucker! Burn! Vad älskar han också? Oj, bra. Gillar du den? Jag tror. Bara för att. What the fuck? Jag fick den landa på huvudet. Vad fan var det? Ja, men kolla här. Bara för att du kom igen på volta. Sorry. Oh, you can take it on mine. Losing control. Much paper. Wow. Look! No, you can. Yeah. That'll be fine. They already gone out. Yeah. They would burn up otherwise. Yeah. I would bara burn up love. I think I'm starting. Oh, kolla klassningen. Vad står det? Handla. Handla. On. Nej. Köpa står det ju. Det är ju andra hållet. Handla. Really andra. Yeah. Nej. Handla andra får du köpa tre. Köpa tre. Handla andra får du köpa tre. Jag har varit här. Jag får det svart mat. Nej. Come to make choice like say. Ja, peta ner det lite här. Det har gjort vi nu. Vad cool. Vad cool. Vad cool. Kolla här då. Vi brinner i luften. I'm okay. Ja, det var där. Okay, it's burning. Jag kör. Vad fan gör du? Yeah. Maybe you should try putting more. Maybe you should try putting more then. Yeah, I will do. Så. Nu får det räcka med pappa så länge. Before we set the fire, it's on fire. Let's give it a hand. Bye. Say bye. Man, give it a hand. Bye. Give it a hand.